Också någon kommer att få gå ut och distrahera dem. Ja, visst. Nej, jag måste nästan kvar här. Koxen går bra. Lägg ut mig som ett lockbete så kan jag lägga. Så där bra. Så länge du överlever är det bra, vet du. Vad gör ni? Hörru, vi har fan... Fuck vad mycket armor han har, den fan är bra. Bra bit, nu måste vi bara hålla oss vid liv. Aj! Aj! Ta lugnt, jag lever fortfarande, så jag kommer ihåg när vi är liv. Alltså.